Yo, what's up everybody, Piffa, fuck det. Stort grattis till Sweepok. Det är hans födelsedag idag och jag vill bara gratta dig så enormt mycket, bror. Jag hoppas att du kommer få en riktigt bra födelsedag och att du kommer få en magisk kväll. Ja, det lät ju väldigt konstigt. Nej, men jag hoppas verkligen att du kommer få en riktigt bra födelsedag. Och ja, den här videon är tillägnad heter det kanske. Och det här kommer då bli min födelsedagspresent eller överraskning till dig då, helt enkelt. Och jag hoppas att du tycker om den. Nej, men jag hoppas att du kommer tycka om det. Och ja, det är ju mest jag som har fått grejer egentligen. Men det är så här, jag köpte faktiskt lite magiska grejer av Sweepok för ett tag sedan. Som jag då kommer visa upp om en stund här då. Men tyvärr så vet du fan vad som hände med den videon. Jag vet inte, alltså den funkar lite. Men sen typ i mitten så stannar till bilden. Det är jävligt, det är massa problem bara. Så jag tänkte jag får visa upp det i den här videon. Och sen så tänkte jag också visa upp ett brev som kom idag från Sweepok. Så att ja, vi börjar då med det brevet som, eller paketet som skickades till mig för ett tag sedan. För att det är riktigt awesome grejer. Så att jag ska visa dig nu. Allting kom i den här fina plastfickan där det står till kingen från Sweepok. Och det är ju faktiskt Sweepok som är kingen i detta läget alltså. Och här fanns det då massa paket. Jag ska visa dem snart. Det kanske ni undrar varför i helvete det är så tjockt. Men så många kort köpte du egentligen? Ja, du. Och sen här fick vi då ett fint brev. Och där står det givetvis tack för ännu ett köp. Och en stor jävla smiley, va. Och här står det då tjabba tjena hallå Primus. Tjabba tjena hallå. Vill börja med att be om ursäkt för tejpattacken förra köpet. det är lugnt, det var mer roligt faktiskt. Så att mer tejp. Nej men det var kul faktiskt. Med det sagt, lycka till med öppningen. Ska bli sjukt kul att se vad du får. Skickade med några extra kort som jag hoppas att du kommer uppskatta. Good luck, hashtag Sweepok. Hashtag. Ja, det var en jävligt konstig hashtag. Riktigt fint brev, stort tack för det Sweepok. Ska vi se om vi kan veckla ihop det fint igen. Så, ja! Ja! Sen fick jag också en plastficka. Och vad låg då i plastfickan undrar ni? Ja, det tänker inte jag berätta. Jo, det är klart jag ska berätta det, vad fan! Det här är vad som låg i plastfickan, mina damer här. Och jag har ju plastat in dem i, ja, var för sig liksom. Det är så fina kort liksom. Tyvärr så får ni inte med mina reaktioner när jag öppnar det här. Men alltså, jag kan ju bara säga det. Jag blev sjukt glad och verkligen överraskad. För att det här är riktigt bra kort faktiskt. Och väldigt rare och väldigt fint. Och det, ja, det är fint. Det är väldigt fina grejer helt enkelt. Så jag tänkte helt enkelt visa upp de här. Och det här är då extra korten. Det är helt sjukt att jag fick detta som extra kort. Alltså det är så jävla badass kort så det är sjukt. Men i alla fall, nu visar vi då upp dem då. Vi börjar här med Mewtwo givetvis. Sjukt jävla badass. Så jävla snygg. Sen här har vi ett japanskt EX-kort, mina damer och herrar. Jag kommer tyvärr inte ihåg vad han heter, då borde jag nästan kollat upp, va. Men sjukt snyggt kort också. Väldigt, väldigt cleant och väldigt fint. Och sen här kommer faktiskt mitt favoritkort och det är Raichu Prime, mina damer och herrar. Look at this fucking card. Alltså Raichu är en av mina absolut favoriter. Och alltså han är ju så jävla badass. Det går ju inte att ta det ifrån honom. Alltså så sjukt nice kort. Riktigt nice kort faktiskt. Och sen fick vi också ett boom, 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 boom. Och sen fick vi också ett sjukt jävla snyggt full art kort. Alltså det här är så jävla snyggt. Det är väldigt cleant. Ja, ni har ju säkert sett det här innan. Men alltså det är ju så badass. Det är så jäkla fint alltså. Oh my god, jag älskar full art. Det är fan nice. Och sen har vi då Meluetta EX full art också. Väldigt, väldigt fint. Oh my god, so pretty. Kolla in i mina ögon och säg att du älskar mig. Älskar mig. Back off. Sen är vi då tillbaka på The Mewtwo. Så att här har vi då våra fina kort, mina damer här, än en gång. It's so badass. It's so fucking badass. Sjukt nice extra kort, verkligen. Stort tack Sweepok än en gång. Och ny till finalen, mina damer här. Då kanske någon undrar, vad är det nu han har köpt alltså? Och det här var då vad jag köpte av honom. Så att, here we go. Ja, det var lite nära kanske. Mina damer och herrar, vi har fossil first motherfucking edition. Det här är old school. Det här är bland mina absolut favoritset någonsin från Pokémon. Älskar de här korten. Älskar artworken. Älskar allt man kan få i dem.
Och alltså, I love this set alltså. Det är faktiskt så här att det fanns en boosterbox på Tradera med first edition, alltså de här som jag håller i, som jag tänkte köpa eller lägga bud på, men det hann jag inte, för att det var någon som var före, och det var fan en Sweepoke. Och din lille förbann. Nej, bara ska jag. Nej, men Sweepoke köpte dem, och då var han snäll nog att släppa 5 paket lite billigare till mig, för att ja, att det är lång historia liksom, men sjukt jävla glad att jag fick 5 paket här. Vi har då med Zapdos på, och sen har vi med Aerodactyle, sen har vi med Lapras, och så samma sak, och så Lapras där igen liksom. Och det, alltså det som jag hoppas på i de här boosters, det är den absolut första som jag verkligen vill ha, det är Aerodactyle. Och sen typ Ditto vill jag verkligen ha i glittrig. Raichu hade varit kul. Ja, det finns mycket i detta setet som är väldigt, väldigt snyggt alltså. Men det som jag absolut vill ha mest är den här fucking badass Pokémonen alltså. Det är sjukt snygg artwork och allting sånt på den. Så att den hade ju varit kul att få i ett av de här paketen. Och då kanske ni tänker, jaha, men då ska vi öppna nu då. Jajamän! Nej, det ska vi inte. Nej, mina damer här, tyvärr, vi ska inte öppna de här boostersarna i ny. Det är så att jag tänkte vi ska vänta med det och vänta med det liksom. Nej, men vi ska vänta med det till ett väldigt speciellt tillfälle. Och ja, det är helt enkelt så jag har tänkt. Så att de här kommer vi tyvärr inte att öppna i den här videon. För att, ja, som sagt, vi ska vänta lite med det, för att jag har lite roligheter planerat liksom. Men, mina damer här, vi slutar inte här idag alltså. Nej, för fan. För att det har kommit ett brev! Det har kommit ett fint brev från Sweepoke, givetvis. Vem annars, va? Adolf? Nej. Det ska vara sjukt jävla roligt att se vad som faktiskt finns i paketen, för att, eller i paketet, för att alltså, det är sjukt badass kort som jag har köpt av honom, och han släppte det väldigt, väldigt billigt till mig, och jag är det väldigt exciting liksom. Oj, oj, oj. Oh my god, vi lägger det så. Oh my god, det är så fan jag fallar. Här har vi då vår fina extra hög. Vi lägger den där. Jajamän, oh my god. Shit, okej, här ska vi se. Så lägger vi det där, och så, alltså shit, vi har fucking fått hardtops och allting, alltså god damn. Här har vi då en liten lapp, en, ja det var lite roligt. En liten pappers lappidilapp. Sweepoke, ja det är nice med lappidilappidilappidi. Nu blir det långt. Chapef, ja men vad fan, Sweepoke, då glömt punkten. Det är viktigt. Jävligt viktigt. Nej, bara ska jag. Nej, men ChapFM, alltid lika nice att göra deals med dig. Hoppas du blir lika nöjd som alltid, och stay awesome. Kärlek, Sweepoke. Också en stor smiley. Det liknar lite så Gengar smilet liksom. Tack så hemskt mycket, Sweepoke. Kärlek tillbaka till dig. The pleasure is all mine liksom, absolut. Tack för en liten fin lappidelapplapp. Jajamän, så ställer vi den där fullt. Jag tror nog att vi ska börja med det som jag faktiskt köpte av honom. Och oh my god, det är så fint. Oh my god. Som sagt, vi ska börja med det som jag då har köpt av honom. Och ska vi se här, vi kanske ska ta av dem ur plastfickorna. Nej, men vad heter det, hardtopsen, på grund av att, så att ni kan se det mer i detalj. Ska bara se här, jag har tejpat igen här. Det var lite roligt sagt. Okej, mina damer och herrar, nu blir det ju kanske lite halvdålig bild, för att i och med att det är hardtops och där är tejp, och det är lite sådär va. Men nu ska vi visa då, eller jag ska visa vad jag har köpt här. Här börjar vi då med den här sjukt fina Mew. Här har vi då, ska vi se, det är Pidgeotto eller Pidgeot. Och sen har vi finfina Charizard, också finfina Mew. Alltså det här kortet är nog bland det finaste Mew-kortet jag någonsin sett faktiskt. Här ser vi då Rainbow Wave, också ett palmträd, jajamän. Och det är faktiskt nummer 1 av 18. Vad fan, jag kommer ihåg, den här serien heter ju något speciellt. Vad fan heter den alltså? Vad heter det? Jag kommer faktiskt inte ihåg vad det heter just nu, vilket är lite dåligt faktiskt. Tyvärr alltså, jag är ledsen. Okej, sen har vi då, oh my god, ska bara säga. Vi har grejer på baksidan också, då kan vi ju lägga ner det så då. Då har vi Mew här, sjukt snyggt kort, alltså det är så jäkla fint. Och sen på andra sidan, mina damer här, har vi Mewtwo EX, alltså fucking badass kort.
Alltså sjukt jävla snyggt. Jag älskar verkligen Mewtwo och det här kortet har jag velat ha ett tag faktiskt. Det är, alltså det är så jävla snyggt. Det är så snyggt alltså, oh my god. Sjukt awesome kort. Och ja, så det var helt enkelt det första då. Väldigt fint, lägger vi det där. Sen här mina damer, här har vi någonting väldigt ovanligt. Här har vi då ett väldigt, väldigt ovanligt kort mina damer, här så är vi The Golden Card. Och som ni ser, eller så här, det är en Secret Rare och sjukt, sjukt snyggt. Reshiram, jävla snyggt kort måste jag säga. Alltså god damn. Och sen här har vi också ett sjukt häftigt specialkort. Reshiram full art. Och alltså det är ju så snyggt alltså. Här kan vi då se det är ju nummer 113 av 114. Och jag tror faktiskt att det är från Black and White originalsättet så att säga. Lite osäker men jag tror det är så va. Sjukt sjukt snyggt kort verkligen. Alltså god damn, so fucking pretty. Det är ett väldigt snyggt kort alltså. Ja det är det. Väldigt snyggt. Mm. Och sen här har vi ett prime kort mina damer och herrar och det är på Slow King. Alltså det här kortet är så sjukt sjukt snyggt. Ser vi där han äter på ett litet äpple där då. Eller litet, det är ett stort äpple fan. Sjukt sjukt snyggt kort. Älskar verkligen art designen på de här korten. Prime är väldigt väldigt snygga kort alltså. Sjukt badass. Och sen på andra sidan har vi Electrode mina damer och herrar. Looking bad motherfucking ass. Väldigt snyggt. Oh. Men titta, nummer 93, det är samma år som jag föddes. Ja, men vad roligt. Jag älskar verkligen elektriciteten som kommer bakom. Och det, ja, det är väldigt snyggt, det är väldigt snyggt. Oh my god, so badass. Nu lägger vi det där, så. Och sen här har vi... Oh! Neo discovered the secret of the unknown. Can you find the hidden message? More all new Pokemon inhabit the Pokemon Neo discovery said. And some of them can spell doom. For your opponents. Unknown Pokemon, Jonathan! Ja, ni kan läsa själva, jag behöver inte läsa upp det. Men väldigt coolt att jag fick med det här. Tack så hemskt mycket än en gång Sweepoke för att du skickade med ett sånt här. Det ska bli väldigt intressant att se vad det faktiskt är. Jag har faktiskt aldrig någonsin öppnat ett sånt här i hela mitt liv. Så att jag vet inte riktigt vad man ska... Ja, vad man har att vänta sig helt enkelt. Är det riktigt roliga grejer så kommer jag nog garanterat att köpa mer sån här av dig. Så att du vet bara, så var beredd liksom. Vi öppnar upp den lite senare, det får vara ingå lite där extra korten liksom. Ja, absolut. Vi nästa här då. Här har vi då Blissey, alltså de här korten är så snygga, jag vet jag säger om det igen, men alltså kolla in prime kort, alltså ja, vad ska man säga, alltså det är ju så fint alltså. God damn, so pretty. Och sen på andra sidan har vi... Oh my god, Orzoring! Alltså än en gång, de här korten, alltså god damn, det är något speciellt med dem, alltså god damn! Så fucking cool alltså. Nej, jag vet inte vad jag ska säga längre alltså. Sjukt, sjukt snyggt alltså. My god, I love those cards. Och här har vi då på en av mina absoluta favoriter, mina damer och herrar, here we go! Boom! Mina damer och herrar, vi har Raichu i level X. Alltså kolla in my fucking dude alltså, så jävla awesome kort. Riktigt snyggt, Raichu i level X, 110 HP, oh my god, it's so fucking pretty. Nummer 99 av 100, kom ut 2006, oh my god. Väldigt, väldigt fint kort. Och sen på andra sidan har vi... Oh my god. Och här har vi Gengar i level X mina damer och herrar. Äntligen, oh my baby's home. Men det här kortet är badass. Det här är ett av de häftigaste korten i level X. Raichu är ju fan coolast alltså. Men i alla fall, det här är ett av de absolut bästa korten, eller bästa, men mest värdefulla korten i level X du kan få tag på. Väldigt, väldigt snyggt kort och det är så badass och jag har det. Ja, det har jag. High five! Ja, det här var helt enkelt våra två sista kort då. Level X-kort, bägge två och Raichu, my boy, alltså så jävla snyggt. Tack så hemskt mycket för hardtopsen. Väldigt bra skickat som vanligt. Och jag har faktiskt inte så många hardtops. Så att det behövs liksom. Så tack så hemskt mycket för det. Verkligen, verkligen, verkligen. Så nu har man helt enkelt fem nya hardtops. P5, P5 har fem hardtops. Look out liksom. Gangster, gangster. Än en gång stort, stort tack. Och stort grattis till Sweepoke. Och wow. Då blir det dags för extra korten. Här står det då extras med en fin, fin smileys på. Väldigt fint ritat, absolut. Ska vi se om vi kan få ut dem lite fint. Oj, vad jävla strångt. Ja, oskuld. Nej, förlåt. Det var jävligt konstigt sagt. Kom igen då, så ja.
Och här har vi ett sjukt fint Ivy-kort från Legendary Treasures. Alltså de här korten är väldigt, väldigt snygga, det måste jag säga. Alltså de är väldigt snygga. Sa jag det innan? De är väldigt snygga i alla fall. Och sen har Pikachu. Alltså det är, nej, det är så fina kort, oh my god. Pikachu. Och sen har vi Snivy Looking Bay, det är så sjukt snyggt. Sen har man också stjärnorna och allt, ja det är väldigt fina kort som sagt. Vi har Servine också, stjärn eller stjärna, ja eller det är ju ingen stjärna men jag menar, ja ni vet vad jag menar liksom, väldigt snyggt. Och sen har vi Superior, det är faktiskt lite konstigt att inte den är stjärna för att jag menar det är ju faktiskt det är ju fucking Superior. Det blir ju inte bättre än så liksom. Väldigt, väldigt snyggt kort än en gång och sen har vi Ralts. Sen har vi Curlia i Glittery Glittery och sen har vi Gardevoir. So fucking pretty like always. Och sen har vi Moltres, holy fucking shit. Kolla in mina damer och herrar, Moltres, oh my god. Har vi då stjärna, jajamän. Väldigt cool, rare legendarfågel Moltres. Riktigt, riktigt fina extra kort. Tack så hemskt, hemskt mycket Sweepoke. Verkligen, verkligen tack så hemskt mycket. Väldigt, väldigt snygga, alltså jag älskar de här Legendary Treasures korten, de är väldigt snygga. Alltså clean design. Och ja, det är väldigt, väldigt roligt. Det är kul att öppna sådana boosters för att man får alltid typ bra grejer. Jag kan inte tacka det nog alltså, så då lägger vi våra fin, fina extra kort där. Och sen nu mina damer och herrar, det absolut sista i videon, Neo Genesis Discover of the Secret, the MMM. So here we go. Så ja, väldigt, väldigt spännande. Jag vet faktiskt inte överhuvudtaget vad man ska vänta sig, om det är, jag vet inte vad man får i de här alltså, ingen aning. Ska vi se om vi kan få någonting roligt då. Pam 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 pam. Holy shit. Helvete. Holy motherfucking goalie sucking nagales nutola luta mate. Ja, den måste in i min plastficka direkt. Holy shit, det här är such a helvete, vad coolt. Mina damer och herrar, en fucking Entei promo glittrig Entei badass. Kolla in mina damer, helt sprillans ny. Inte en enda repa, ingenting. Väldigt, väldigt cleant och fint kort. Holy shit, alltså verkligen, verkligen häftigt. Alltså jag är jävlar, alltså vad roligt. Väldigt häftigt kort, väl lägger vi det där alltså. Fucking helvete, alltså Entei. Min absoluta favorithund i legendarerna, jajamän. Här har vi då på baksidan så står det då det och det, detta liksom, join det och detta och hit och dit. Och så har vi då en fin, fin Pichu. Och sen då är vi tillbaka på Neo Genesis. Väldigt roliga grejer faktiskt, alltså det må jag säga. Ja, det får du, men tack så mycket. Oh, trilla inte, Entei, stå kvar. Okej då. Han pratar ju faktiskt. Han pratar kanske inte så, men han pratar i filmen. Så är det med det. Stort, stort tack till Sweepoke för att skickat ut de här grejerna. Och alltså sjukt, sjukt grymma kort verkligen. Otroligt, otroligt nöjd. Mer än nöjd. Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga. Jag är väldigt, väldigt nöjd i alla fall. Och alltså, oh my god, kärlek, kärlek. Oh my god, här får du en kram. Oh, vad roligt. Stort, stort grattis en gång på din födelsedag, mannen. Jag hoppas att du kommer få en riktigt bra dag som sagt. Eller en bra kväll. Jag hoppas att du har haft en bra dag. Och förhoppningsvis nästa gång du fyller år så kanske du kan bjuda hem mig på tårta liksom. Ja, det hade varit roligt. Grattis än en gång, verkligen, verkligen stort, stort grattis till dig. Och jag hoppas att du tyckte om den här lilla presenten. Jag hoppas att du tyckte det var roligt att se hur jag reagerar och lite sådär. Så att ja, nej men ja, grattis och tack själv. Och till alla er andra, stort, stort tack för att ni har kollat. Och jag hoppas att ni enjoyade videon, för det gjorde jag. Alltså vilken... oh my god, så badass. Nej men stort, stort tack för att ni har kollat på den här videon. Så får ni ha det riktigt, riktigt bra allihopa. Så hörs vi i nästa video som alltid. P5 and the magical Entei and everybody else is out of here. Stort grattis till Sweepoke en gång. Ha det bra allihopa. P5 is out. Peace. Pikachu, lägg av med det där för helvete alltså. Nu får du fan lägga av. Okej Pikachu, jag menar, okej mina damer här, jag ska vara lite snäll idag. Jag ska faktiskt öppna ett fossilpack faktiskt, av fem så att säga. Så att vi har fyra kvar, men jag menar, vi kan ju inte bara liksom inte öppna ett.
Det hade ju varit lite taskigt. Så jag tänkte att ni ska få en liten försmak på vad som faktiskt finns i de här boostersa? Vad fan pratar jag om? Här har vi då vårt fina boosterpack. Och som ni ser, det är 11 kort den här gången. Det brukar vara 10 nu för tiden. Ja, det har varit 10 rätt länge faktiskt. Och sen så har vi då vår fina first edition där. Och så fossil och så Lapras och så där liksom. Sen har vi då baksidan på packet här då. Då kan man se alla detaljer man vill det, läsa hit och dit. Och lite sånt där roligt då. Jajamensan. Vi ska helt enkelt öppna upp det här fina boosterpacket. Och det här är helt otroligt. Vi måste njuta ordentligt. Alltså det här är så sjukt gamla kort. Och oh my god, I can't explain how excited I am alltså. Vi prövar nerifrån så att vi kan, ja, behålla det i så fint skick som möjligt liksom. Det är trots allt en first edition liksom. Så man kan sälja det här packet sen på eBay för 1 miljon kronor. Det tror inte att man kan det, men joda, det kan man visst det. Joda. Lägger vi Lapras där. Alltså shit. Okej, mina damer och herrar, jag kommer inte göra ett korttrick överhuvudtaget på det här, utan vi ska bara njuta av det som det ligger. Och ja, som det är då. Och wow. Alltså det här är helt sinnessjukt. Alltså det här är, woo! Det här är crazy. Kapudo där som sagt. Och sen går vi vidare. Vi har Tentacool. Måste lägga den så fint som möjligt. Tentacool. Här har vi här då. Sjukt snyggt kort också. Och sen har vi Horsey. Looking good. Väldigt, alltså det här är så jävla roligt att se de här korten. Och så helt liksom nya, aldrig öppnade. Det är helt sinnessjukt alltså. Sen var då en Mysterious Fossil 10 HP. Oh my god, first edition där nere då. Träningskortet. Och sen har vi Ekans. Alltså de här korten är så jävla awesome. Alltså det är helt sjukt. Sen var då en Grimmer. Looking cool. Alltså det här kortet, kommer jag ihåg, det älskar jag som liten. Det var, alltså hela månen och allting. Det är väldigt fin art design på de här alltså. Och sen har vi då en Shelder. Som är så jävla badass. Och sen, mina damer och herrar, har vi en... Oh my god, holy shit! Oh my god, precis det kort jag vill ha. Finns det? Är det chans? Ja, det är klart som fan. Mina damer och herrar, vi fick det kortet som jag faktiskt ville ha från den här boosten. Eller från något av de här boosten, så var det här det kortet som jag absolut, absolut ville ha allra, allra mest. Holy shit! Aerodactyl i fucking hose. Jag kan inte prata, alltså det är fucking hollow och... It's so beautiful, oh my god. Alltså det här är ju mint, det här är helt nytt. Det här är liksom orört, det här är helt fantastiskt. Och så är det first edition, alltså det här är så fucking grymt. Det här kortet är bad fucking ass. Alltså det här är, Sweepoke, du är kung. Alltså helt allvarligt. God damn, I'm so happy. Holy shit da. Den jäveln ska in i en plastficka fortast möjligt. Här har vi då den i den fina gula plastfickan. Lite så old school tänkte jag. Det skulle se lite fräckt ut om det gör det faktiskt. Alltså det här är så fucking sinnessjukt. Det här kortet är så... Oh my god. Här kan vi till och med se att det är nummer 1. Det är det absolut första kortet i serien. Och det är ändå nummer 1 av 62. This is important. Holy shit. Jag är så jävulsk glad. Alltså nu kan ni se. Alltså jag är så jävla glad just nu. Alltså det här är sinnessjukt. Så fucking nice. God damn. Vi ska givetvis fortsätta. Så fin du är. Vi ska givetvis fortsätta då våra fina boosters här. Här har vi då Tentacruel first edition. Alltså det här kortet också sjukt jävla badass. Sjukt snyggt med solnedgången eller soluppgången. Whatever liksom. Det är en sol. Sjukt snyggt. Väldigt snyggt är det. Jajamensan. Och sen har vi då Mr. Fuji Trainer. Oh my god. Så jävla awesome att se det här igen. Alltså first edition träningskortet då. Så jävla söt Pikachu, Lickitung, Cubone och då Poliwag. Alltså. Och så lilla Weedle, givetvis. Vi får inte glömma Weedle liksom, herregud. Och sen det absolut sista kortet i vår fina fossil boosterbox. Jag tänkte, eller boosterbox, det är ingen boosterbox, det är ju en pack. Käften, okej. Okay. Det absolut sista kortet är en... Oh, Amasta! Sjukt jävla nice också. Väldigt snyggt kort. Nummer 40 av 62. Alla de här artdesignen på de här fossil älskar jag ju verkligen. Älskar dem, alltså de är sjukt snygga och badass kort och oh my god alltså. Ja, mina damer och herrar, det här var alltså våra fina kort och som ni ser first edition, bara alltså det är så jävla coolt, first edition, aldrig öppnade fossil, ett av mina absolut favoritboosters och oh my god. Och så fick vi det kortet som jag alltså ville ha allra mest av alla, och så är det glittrigt också, alltså det kan inte bli bättre, jag är så fucking nöjd just nu alltså. Duktig Pikachu som sa att vi skulle öppna till. Ja, men du är så duktig så. Det är du. Ja, det är jag.
Får du tillbaka så ja. Stort stort tack till Sweephog. Verkligen, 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 verkligen. Och som sagt, vi har 4 stycken bushes kvar. Men de ska vi faktiskt vänta med till en specialvideo. Och ja, alltså det här är så jävla badass. Vi får nästan se, vi sätter upp den så fint där igen. Och det ser så bra ut. Glöm inte att checka in Sweephogs Instagram för riktigt awesome kort. Om ni också vill köpa lite bra kort helt enkelt. Stort tack än en gång min vän. Ha det riktigt jävla bra allihopa, så hörs vi i nästa video. P5 and the Pokemons are out of here. Peace.